Torane, vi har en bra inledning av årets serie. Seger hemma mot Östersund, följt av oavgjort 0-0 borta mot Landskrona. Hur ser du på Landskrona-matchen? Jag tycker vi gör en stabil match. Ingen riktigt toppmatch. Det märktes att vi har tränat på konstgräs hela veckan innan. Det flöt inte på som det gjorde på konstgräset. Det var en svårspelad, tung plan. Tyvärr har vi inte kunnat träna på gräs innan, så att det var för blött här uppe på Skarsjövallen. Så att det märktes, men om man ser till hela matchen så vi håller nollan igen. Vi skapar tillräckligt många chanser. Vi har en i ribban och vi har en boll inne som döms bort. Så att ja, vi borde ha vunnit matchen, så jag är väl inte helt nöjd, men ändå nöjd över hela insatsen i 90 minuter. Vi fick aldrig igång det spelet som du ville ha kanske? Nej, det blir lite förändringar. Jonas blev skadad, stukade foten, så vi hann inte riktigt träna in riktigt spelidén. Så att inte riktigt det spelet vi hade önskat, nej. Försvarsmässigt ser det starkt ut efter 2-0. Och backlinjen fick nytt förtroende mot Landskrona. Känns det lika stabilt som siffrorna visar? Ja, de hade ju bra många chanser som vi redde ut i sista sekunden. Och Alex gör ju 2-3 fantastiska räddningar också. Så att, det finns att jobba med. Men givetvis är det ju fantastiskt starkt av oss att hålla nollan 2 matcher i rad. Alex, som sagt, han gjorde ju en mycket stark match. Är han på väg att bli den målvakten du hade hoppats på? Ja, han har visat stabiliteten sedan han kom, med mogenhet och sådär. Sen är det ju att man måste lära känna hela laget och backlinjen, hur de jobbar framför allt. Men det blir bättre och bättre. Backsidan, är alla klara för spel imorgon? Ja, Steven också är klar för Migrationsverket, så att alla är klara. Niklas? Ja, han är också på gång. Tycker kommer mer och mer, framförallt sista träningen här igår. Då, så att ja, han är på gång. Om vi flyttar oss fram i banan, har mittfältet fungerat som du tänkt? Ja, i stort sett. Ken håller på att spela till sig en plats. Han är lite upp och ner i matcherna. Väl ingen 90 minuter spelare ännu, men han gör det riktigt bra. Marcus väldigt stabil. Likaså Kittich. Och likaså Jakob. Så jag tycker mittfältet gjorde det bra. På våra yttermittfältare har du lite olika alternativ. Aaron är ju skadad och den enda som är borta för skada. Då. Så att, jag vet, så har vi ju framförallt Peyman då, och Kåra kan också spela där. Så att, vi har ju några alternativ, visst har vi det. Anfallsmässigt då, vi har ju ett mål nu på 2 matcher. Vad saknas, vad måste vi förbättra? Ja, sist hade vi problem att komma till skott överhuvudtaget. Vi hade tillräckligt många chanser för att göra både 1, 2 och 3 mål. Men... svårt att säga, det är ju så på tidiga vår planer. Hade vi spelat på konstgräs här i början så hade vi säkert gjort något mål till. Nu har vi bara gräsplaner och spelar på de första. Det blir lite tunt med mål då oftast, om inte man får ett tidigt mål då. Så att det kommer. Jonas var ju tyvärr skadad mot Landskrona. Hur viktig är han för vårt anfallsspel? Jo, han luckrar upp motståndarna. Han är väldigt viktig. Han har såna instick, han har geniala passningar, men också att han kan hålla bollen så vi får lite längre anfall däremellan också, så att han är viktig för vårt spel. Jonas, klar imorgon? Ja då. Har Stiller kommit in i vårt spel på det sätt du vill? Ja, det tycker jag. Jonas och han är bra i kombinationsspel. Sen önskar jag att vi kunde få in bollen lite mer tidigt i box på inlägg, så att vi får se han i box, men jag jobbar mycket med instick och han är ju mer en boxspelare via inlägg då, och det har vi jobbat mycket med, så vi hoppas att det blir lite sådana bollar nu mot Gais. Okej, Gais imorgon, ja. Vad kan vi förvänta oss? Ja, det blir en riktigt tät och jämn match. Så var det i träningsmatchen och så kommer det bli nu också. Vad är viktigt för oss i vårt spel? Ja, det är att få igång bolltempot så de inte liksom drar ner bolltempo för oss och får ställa om mycket omställningar, utan vi måste ha ett högt bolltempo hela tiden. Sen har vi vårt U21-lag också som har presterat fantastiskt så långt med 2 segrar och 2 oavgjorda matcher. Hur viktigt är det och hur viktigt är det för att ha den möjligheten av U21-laget? Jo, framförallt nu när alla spelare är hela och friska så har vi kunnat haft 5 överåriga med och resten 97-er. Då, så att det är viktigt för 97-erna, men också viktigt att vi kan hela tiden hålla ett bra matchtempo. Känns gänget laddat för morgondagen? Ja, det gör det. Som vanligt, Torne, avslutar vi med tips. 1-1. Härligt. Tack. Tack. Hej.